smaka på den här. Hitta den här, vad är det som ska? Fy fan. Jo. Är det dags här? Klockan är 20 i. Ja, jävlar, då måste jag sticka. Men vi ses väl imorgon? Ja, okej, ha det bra. Hej då. Yes. Vi ses. Ja. Nej, vadå då? Jag tror jag har inbrott.